Hej och varmt välkomna ska ni vara till ännu en vinnarfilm med mig, Alexander Söderberg. Det är jag som är ordförande för Vinnarskolan. Och syftet med Vinnarskolan är att kunna ge dig, lyssnaren och tittaren, de verktyg som du behöver för att bli mer framgångsrik i ditt liv. Jag hade tänkt att i dagens hemmavideo så skulle jag gå igenom den här definitionen av en vinnarskalle och kanske den största egenskapen, den viktigaste egenskapen som behövs för att just du ska kunna odla din vinnarskalle. Och för att återgå till det jag sa i min förra video. Definitionen av en vinnarskalle, enligt bland annat Olof Relander och folk som föreläser om det här, så är det att det är en person som är expert på att använda motgångarna som bränsle till framgångar. Och samt att kunna prestera som bäst när det gäller. Och den här första delen, att bli expert på att vända motgångar till framgångar och att använda då motgångarna och bakslagen som bränsle. Den här delen jag hade tänkt gå igenom idag. Och vad är det då som krävs för att kunna bli en sån här person som kan vända det svåra och jobbiga till något positivt och framgångsrikt? Jo, det krävs en egenskap som är otroligt underskattad och som kan sammanfatta det här. Och det är det som kallas för resilience, eller resiliens på svenska. Man skulle också kunna direkt översätta det till elasticitet, men det beskriver inte riktigt lika bra. Men vad är då resiliens för något? Jo, det är den här förmågan att på ett eller annat sätt att stå emot jobbiga, omvälvande förändringar och kunna vidareutvecklas efter det. Det vill säga att kunna stå emot de här jobbiga, omvälvande förändringarna och inte bara det, men att kunna använda dem som lärdomar och sen utvecklas till att bli något ännu bättre. Det som kallas för bounce back ability på engelska, det vill säga att kunna studsa tillbaka likt en studsboll. Fast olikt en studsboll så kommer det att studsa högre nästa gång än du gjorde innan. Men hur utvecklar man då den här egenskapen, den som kallas för resiliens? Jo, det är ju dels genom att inte älta det förgångna och det som varit, utan att blicka framåt. För att gå och älta hela tiden det som har varit, dina misslyckanden, alla dina fadäser, dina tabbar, allt som där du gjorde bort dig. Alltså ju mer du går och ältar det här, desto sämre kommer du må. Och desto mindre kommer du att kunna utveckla din resiliens. För det kräver att du blickar framåt och inte bakåt allt för mycket. Men det är också att kunna ha den här optimala nivåerna av både utmattning och stöd samtidigt som du börjar resan tillbaka. För att när det kommer till idrotten, jag har ju själv varit där. Och i idrotten är det ju mycket skador och långa träningsuppehåll. Det är utbrändhet, alltså det vill säga överträning är stora problem. Och hur tar man sig då vidare från det här? Jo, det är kanske dels att ta en liten paus innan du tar nya tag, men också så behöver du kunna ha den här optimala nivån av utmattning och stöd när du är på väg tillbaka. För att du behöver ju dels kunna träna kroppen och fresta den lite, se vad den tål. Och när du har kommit så högt upp som du vet att den tål, behöver du återhämta dig. Samtidigt som du får lite stöd till att ta nya tag och bli ännu bättre längre fram. Så att det är hela tiden den här balansgången, växelverkan mellan stöd och utmattning, påfrestning och återhämtning. Det är det du behöver när du är på väg tillbaka. Allt det här är en perfekt synergi. Och du kommer säkert att överträna lite för mycket en gång, men då vet du var du har din gräns. Och sen får du nytt stöd och fortsätter sen igen. Det är just det som det gäller med det mesta i livet. Sans och balans i det mesta du tar dig åt. Så att väldigt viktigt ifall du vill utveckla resiliens. Och tänk efter själva. Många av våra största idrottsmän har ju haft sina största prestationer just efter att de har varit nere på botten. Eller floppat totalt. Hade de inte kunnat ta nya tag och använt den här motgången som motivation till att bli ännu bättre och kanske ta medalj nästa gång, så hade vi inte haft många av de här fantastiska vinteridrotterna som vi nu har sett i vinter-OS. Det är ju helt makalöst hur många av dem som var 4, 5, 6 för OS eller kanske ännu sämre har kunnat studsa tillbaka och nu bli medaljörer.
av många gånger den ädlaste valör. Vi kan ju ta Nils van der Poel som exempel. I förra OS så var han 13 eller 14 och ville nästan lägga av med skridskor. Så han tog ett träningsuppehåll. Han började få tillbaka sugen lite grann. Började träna lite hårdare. Han utökade det med andra aktiviteter vid sidan av som cykling och löpning. Och började få gnistan tillbaka. Och det var ju då han tänkte, eller det var ju då han beslutade sig för att jag ska bli bäst i världen. Jag ska träna så hårt som det bara går för att bli bäst på skridsko. Och det har han ju nu absolut visat att han har blivit. Just kanske därför att han hade den här jobbiga perioden innan. Samma sak var det med Thomas Gustafsson. När han mellan de här 2 vinterspelen 84 och 88. 84 var ju en framgång på många sätt i Sarajevo. Men han var inte riktigt nöjd för han tog inte det här 10 000 meters skuldet. Men ett år eller 2 senare fick han ju problem med knät. Han fick hjärninflammation och kunde knappt träna överhuvudtaget. Och samtidigt som hans pappa gick bort. Men han använde ju de här bakslagen, de här jobbiga motgångarna som motivation sen till att kunna göra något ännu bättre. Och 88, det vill säga 4 år senare, var han ju tillbaka i sitt livsform och vann båda distanserna. Kanske just för att ha gått igenom de här jobbiga problemen eller bekymren under resans gång och vända det till något positivt istället. Det är så många historier om människor som haft de hemskaste omständigheter, de hemskaste bakslag, förluster, som suttit fängslade under lång tid men som sen inte har låtit det påverka deras liv utan de har tagit det som lärdomar och sen kunnat vända till något positivt. Det är tvärtom mot de som har kverulerat och klagat och gnällt över det här långt efter att oförrätten begåtts som inte har kommit någon vart. Det är de som har stannat kvar. Det är de som tyckt synd om sig själva. Det är de som aldrig kunnat gå vidare. Och just därför det är så viktigt att utveckla resiliens. Och för att rekapitulera eller sammanfatta. Vad behöver du då göra? Jo, du behöver ha den här balansgången mellan stöd och utmattning. Mellan påfrestning och återhämtning. Men också så behöver du ha det här första. Till att börja med att kunna stå emot jobbiga och omvälvande förändringar. För att du måste kunna göra det först och förlika dig med det innan du kan börja den här återhämtningsresan tillbaka igen. Så att det är de 2 komponenterna som behöver för att utveckla det som kallas resiliens. En otroligt underskattad och väldigt lite omtalad egenskap. Men det kanske är absolut viktigaste som behövs ifall du vill kunna bli en riktig vinnarskalle. Jag hade tänkt att i nästa eller nästa video hade jag tänkt tala om den här andra delen i vinnarskallen. Det vill säga förmågan att kunna prestera när det väl gäller. Och där finns det väldigt många komponenter som spelar in. Men jag tar lite mer om dem då. Det här var allt för dagens hemmavideo. Jag hoppas att ni har fått användning av den. Och att ni gärna vill prenumerera på den här kanalen. Eller att ni fortsätter att prenumerera på den här kanalen och uppmana andra att göra det också. Det är väldigt viktigt för då kan jag nå ut till ännu fler och sprida mitt material till ännu fler personer. Kolla eller lyssna också gärna på Vinnarpodden som finns på Spreaker. Jag kan länka till den nedan. Den kan också varmt rekommenderas och den är liksom de här filmerna helt gratis. Men det här var allt för mig och ni får en trevlig helg alla ni som har kollat på detta. Tack för mig.